شهادة 48 الأرشة 30 يو، بستم ات فرنك لات تريك فر ميدا لتنين ان فر كوربان اي اللي كمان تو اكس فيتل تو انتervalet ات او ات بلس كو هو اي سم اكس دو. اوكي بيسكا ديتا فرست فر اف اف ات اف اف اكس اللي كمان ففيك بيت تو اكس فيتل تو also اي اللي كمان تو اكس فيتل تو. وارفر ان لان دار يوغ اف av x då, därför det är enklare för mig att se f av 1 nu, alltså min x är 1, så har jag 2, multiplicerar 1 upphöjt till 2 så får jag 2, så har jag en punkt som är 1 och 2. Den andra f av 1 plus h, så får jag 2 multiplicerar med 1 plus h upphöjt till 2. Så har jag 2 multiplicerat med, det här är kvadreringsregel, så 1 plus 2h plus h upphöjt till 2. Så har jag 2 plus 4h plus 2h upphöjt till 2. Så har jag en punkt som heter 1 plus h och sen 2 plus 4h plus där plus 2h upphöjt till 2. Den har jag. Nu ska vi kolla på k-värdet på den. Så har jag k är lika med f av 1 plus h, så tar jag med f av 1. Det är den som de menade. K-värde. Alltså y sub 2 minus y sub 2. Y sub 1 betyder det också. Och sen har vi x sub 2, så tar jag med x sub. Om ni vill så har jag y sub 2, så tar jag med y sub 1, dividerar med x sub 2, så tar jag med x sub 1. Jag skulle inte ha skrivit det redan. Det räcker för er den första. Okej. Okay. F av 1 plus h har vi 2 plus 4h plus 2h upphöjt till 2. Så tar jag här med 2. Dividerat med x sub 2 är 1 plus h. Så tar jag här med 1. Och den här är 0. Och den här är 0. Så vi har bara, om vi ska fortsätta här nu då, så har vi k är lika med 4h plus 2h och för till 2 dividerar med h. Och vi har gemensam faktor som är h, så har vi h, så har vi 4 kvar där plus 2h. Dividera med h. Nu kan vi göra att vi stryka h i täljaren och nämnaren, det blir 1. Så har vi 4 plus 2h. Så kan ni se redan, om jag tar f av f prim 1 då, tänkte jag. Det måste vara 4, varför det? Om jag ska göra h så liten som möjligt, till exempel 0,00001, det här blir 0 nästan. 0. Så det måste vara 4. Är f prim 1. Ja, det var en extra uppgift där egentligen. Det inte ingår i uppgiften. Men jag vill bara berätta till er vad det betyder, den här 4 plus 2h. Om vi ska ha värde på h som är så liten. Därför att h betyder att vi ska så nära som möjligt 1. Här. I den här. Som jag pekar och hoppas att ni ser den. När jag pekar i den här. I h på den här betyder att ett litet tal. Som exempel som boken gav.